Clank, vi måste rädda sångerna på planeten Gurdu. Jag vet, men det verkar vara något fel på sensorerna. Jag märker det. Planeten Gurdun. Här finns det många konstiga varelser. Titta, Ratchet, en lingongrova. Prata med dem. Vet du varför Sonja ligger? Hålls fångna. Åh, hon är i Kapten Slags grotta. Clank har blivit kidnappad. Hjälp, hjälp! Ratchet, Kapten Slag har fångat tagit mig i sin grotta. Hjälp! Åh, den där Slags! Nu ska jag alltid välja vapen. Den här blir bra. Du har räddat mig. Tack, lilla vän. Åh nej, fångarna har rymt. Sänd ut vakterna. Fånga dem. Den där Clank ska få. Han ska få. Där är rymlingarna. Skjut på berget ovanför så att de blir begravda i strålat berg. Och hur gick det, lilla sången? Åh, vänt mitt ansikte. Jag har tappat all färg. Och titta där, Ratchet! Hur ska han ta sig över det stupet? Åh nej! Plattorna rör sig. Hur ska jag komma över? Titta, Ratchet! Jag har räddat en Sonja. De andra flytte. Oj, åh, vad bra. Jag har också räddat den. Nu har vi räddat hela galaxen.